Hallå, hallå. Det var Drunk Birds här och välkomna till vår första video på den här kanalen. Det kommer bli en karriärlägesvideo. Vi är två killar här. Vi tänkte lägga upp lite FIFA-videos, karriärläge, Ultimate Team och sånt där. Och som ni ser bakom nu är Djurgårdens IF, eller Djurgården. Och vi tänkte göra en Djurgårdens Road to Champions League, om man ska säga. Det kommer bli ganska intressant att göra det. Så väntar de senaste uppdateringarna. Och då bara sätta igång. Det kommer som sagt bli väldigt intressant att göra det här. Djurgården har en ganska intressant trupp. De har ju Elton Feisolo och massa andra bara spelare. De har väldigt många unga spelare. Det ska bli kul att se om man kan ta Djurgården i Champions League. Eller ut i Champions League. Gör vi det och förhoppningsvis så när vi har gjort det så presterar vi bra där. Men om vi lyckas med det kanske vi väljer en ny klubb efter. Det vet man aldrig. Men som sagt, Djurgårdens IF. Here we go. Så vi svarar karriärläge här. Och börjar. Och det första vi ska göra nu är att titta på lagledningen. Och justera om lite. Gör lite ändringar i truppen och så. Som sagt, när ni ser här på reserverna, i princip alla reserver är ungefär 18 år. Så det är bra, så vi ändrar formationen till 4-3-2-1. Vilket är min personliga favorit formation och den fungerar bäst för mig. Jag gillar den. Så gör lite ändringar, sätter in Chibsa i startelvan. Vi sätter också in Daniel Jarl på bänken. En riktigt bra back. Inte så mycket tok, men han har väldigt bra pace. Mitt back med bra pace är ju alltid bra att ha. Så vi sätter också in en massa andra spelare. Bland annat Amartey som jag har på bänken. Och så ändrar vi lite spelarroller här. Såklart Jonas Hojbro ska alltid ta med frisparkarna. Han är väldigt bra på det. Om ni inte tror mig så kan ni kolla på YouTube. Ni bara söker. Vi tänkte också gå in och försöka hitta lite spelare och värva. Nu är ju Djurgårdens budget inte så stor. Vi har ju typ 450 000 tror jag. När man har 450 000 och 7 000 i lönebudget så finns det egentligen bara en väg att få spelare på. Och det går in och söka på free agents eller obundna spelare. Som ni ser nu så scrollar vi igenom listan. Hittar en ganska intressant kille som heter Pala. Kanske ska vara honom i framtiden. Men jag bestämde mig för att ta Mika Värinen. Som har varit free agents. Han har spelat i ett gäng olika klubbar i Europa. Jag tror det var med Hollands klubb och så. Han är 30 år, 67 i tot. Så inte alls för dålig. Så håller vi lite på andra spelare också. Men det är bara en spelare egentligen. Jag tror jag kommer bidra på. Får se hur du går. Vi försöker också låna ut några spelare. Vi har ett gäng unga spelare. Tyvärr får inte alla plats i truppen. Så vi tar ju massa olika spelare. Donjo bland annat tänker vi låna ut. Han brukar komma upp på det här. Han brukar komma upp i början av ett karriärläge, så brukar ni kanske se så här att framtidens stjärnor, Max Meyer till exempel, kommer alltid upp. Donjo brukar faktiskt komma upp nu för tiden när han spelar Djurgården på just den fliken. Vi ska se om vi får några bud på Donjo och andra spelare. Och nu får vi vår ligamålsättning, och det är att sluta högt upp i tabellen. Kuppen är att slut gå till kvartsfinal.
Så det är ju alltid bra. Och ska vi se om vi får några bud. Och Mika Berunen ville inte gå med till vår klubb, så vi fick en för att han tyckte sin roll var för dålig, så vi ändrade den här rollen. Och fortsätter. Så Mika Berunen skulle vara väldigt nice spelare att få in. Bra playmaker och sådär. Ja, jag tror inte han har den bästa passningsskillsen, men han är bra på en bra dribbler och offensiv mittfältare. Så han ska vara riktigt bra på det. Ja. Och han accepterade vårt kontraktserbjudande och vi bekräftade det. Så vi får honom. Och ja, som sagt, Mika Berunen finns, spelar du i Djurgården. Och vi tar ut Chipsa från honom och sätter in honom. Och Chipsa får ta, tar inte Amartyrs plats på bänken, utan Amartyr har bättre potential, så jag vill ta honom istället. Så vi fortsätter och ser om vi får några lånerbjudanden. Vi fick ett lånerbjudande från Godsway Donjo från Doncaster, som spelar i Empower League 1. Och kan man bara få honom att låna ut honom. Och sen vår Pietri Castellini, vår agent, som informerar oss lite om landslagsfotboll i framtiden. Vi får ett spelarbud för Trimmy McCauley från Al-Tawun från Saudiarabiska ligan. Och Trimmy McCauley får inte plats i vår trupp, så vi kan lika gärna skeppa iväg honom till andra sidan av jordklotet. Och inget riktigt mer som kommer hända, utan förutom att vi säljer Trimmy McCauley till Saudiarabien. Och ja. Men det var den här första episoden. Droppa en like om ni gillar den här, så hörs vi senare. Det var Drunk Birds.